Barnet meg? I disse tider finnes det flere viktige frågor vi bør stelle oss. Hvor kan du og jeg og våre venner og våre barn lita på at det vi ser på TV og hører på radio er sant? Og hvor vet vi at våre åsikter er våre egne? Hvor kan vi være säkra på at de svaga røstene kommer til tals i stedet for at skremmes i tystnad? Jeg kan tala om hur. Det finns en människa vi kan tacka för allt detta. Det är denna människa vi kan tacka för nya perspektiv. Det är denna människa vi kan tacka för att vi har en valmöjlighet. Det är denna människa som ger oss ett alternativ till likriktning och kortsiktighet. Det är denna människa vi kan tacka för att en vanlig dag kan bli en stor dag. En dag då vi reser oss ur tv-soffan och säger: jag har ändrat uppfattning. Det finns bara ett ord som ger denna människa rättvisa. Yes. You know.